Han har ju hela tiden sagt att Nordkorea är ett väldigt stort hot mot USA. Han har sagt att det är det största hotet mot fred just nu. Men han är ju oförutsägbar på det sättet att han, att hur han vill hantera Nordkorea, där har han ju svängt väldigt mycket. Och det har gått från att USA har visat att man tänker sätta hårt mot hårt och att det gäller att visa musklerna, till att det är mer tal om att hitta förhandlingsmöjligheter och att man på mer fredlig väg ska kunna lyckas förhandla om de här missilerna och kärnvapenprogrammet. Hur rapporterar då de amerikanska medierna om det här allt mer höjda tonläget mellan de båda staterna? Ja, såklart så konstaterar man ju i USA att det är ett upptrappat läge och att det är en allvarlig situation. Men och de här som vi hörde nu i inslaget här, de här filmerna som nu har släppts, propagandafilmerna som har släppts från Nordkoreas håll, de har ju alla amerikanska medier såklart rapporterat om. Och man följer ju med stor noggrannhet och stort fokus de placeringar som USA har gjort av krigsfartyg vid Sydkorea till exempel. Och, så det rapporteras ju om det som ett väldigt allvarlig situation och någonting som snabbt skulle kunna trappas upp ännu mycket mer. Men också så är det en viss lugnande information som kommer här i USA. Man säger, New York Times till exempel hade en lång artikel i dagens tidning där man går igenom läget och man jämför med 94 när Bill Clinton var president och det var en av de mest allvarliga i modern tid sedan Koreakriget, situationer där det verkligen såg ut som att det skulle kunna bli krig. Man jämförde med hur det egentligen läget är nu jämfört med då, och man konstaterar att USA till exempel inte har beordrat hem sin personal från Sydkorea, att Nordkorea inte har uppmanat butiker att bunkra upp med mat och förnödenheter i sina butiker, och det är inte alls på samma sätt ett akuta tecken på att det verkligen är ett krig på gång. Så att, det är också den här mer sansade rapporteringen om att det här är någonting som jag sett väldigt många gånger, den här hårda retoriken från båda länderna och framförallt från Nordkorea sida med de här filmerna. Så att det är såklart en utveckling som man följer och som man rapporterar mycket om, men det är också en viss sans i rapporteringen, måste jag säga. Så det finns ingen oro så att säga bland amerikanerna, människorna på gatorna? Jo, det finns absolut en oro. Det är många som upplever det såklart som ett hot. Och just det här, och även på politiskt håll, det här som ni var inne på nu i sändningen också, att det är svårt att veta vad som egentligen är USAs förhållningssätt till det här. Det har bara gått någon vecka sedan Mike Pence var ute på sin resa genom Sydostasien och Australien. Och då sa att det var slut på att den här eran av förhandlingen, eran av tålamod när det kommer till Nordkorea. Till att nu det som är budskapet senaste dagarna, både igår och idag, att man ska försöka hitta ett förhandlingssätt. Så det är absolut en oro, och det är klart att många blir rädda och uppskrämda när Nordkorea släpper en film där det ser ut som en simulerad attack av amerikanska städer och Vita huset. Men det är också någonting som amerikaner har sett förut. Du nämnde där att man vill liksom hitta en fredlig lösning, men vad är det man vill hitta en gemensam punkt om, vad är det man vill lösa så att säga? Ja, ett sätt som Trump har varit inne på mycket, det är ju att sätta hårdare press på Kina, att sätta press på Nordkorea och använda det ekonomiska övertag som Kina har gentemot Nordkorea. Det var också ett av de viktigaste ämnena som togs upp under när president Xi Jinping var i Florida och hälsade på Trump i hans bostad där, Mar-a-Lago. Då var det ett av de ämnena som det diskuterades väldigt mycket. Och där har Trump-administrationen varit tydlig med att man sätter press på Kina genom att USA då har ett ekonomiskt inflytande. Och kan alltså i sin tur hota med sanktioner mot Kina om inte Kina utför sanktioner mot Nordkorea. Så det är ett av de sätten som Trump vill sätta tydligare
press på Nordkorea genom sanktionsmöjligheterna. Och sen är det också tydligt, det har de sagt med att de har placerat ut de här skeppen eller fartygen vid Sydkorea. Det är också ett sätt att visa för sina allierade i området, och främst Sydkorea och Japan, att man verkligen står upp för dem och att man inte kommer lämna dem i sticket i den här frågan. Så att det finns på flera sätt politiska signaler här nu från USA-sidan.